Så ni skyllde allt på Alexander? Det är ingen som har sagt någonting om dig. Och du vill att jag ska tacka dig, eller? Jag ville bara att du skulle veta det. Jag vill inte förlora dig. Du är den enda som jag känner att jag faktiskt kan prata med här. I am leaving. I'm unleashing. I am rival to the